Johandra. Johan och Sandra, Johandra, paret som spenderat mest tid i villan och som kanske haft den brokigaste vägen till kärleken. Det hela började tidigt med att Johan fattade tycke för Sandra. Nej, men ja, det var lite svårt faktiskt att få kontakt med Sandra, men jag försökte fixa mackor. Vill du ha bacon på? Jag är vegetarian. Om det är någon som jag diggar mest här inne så är det faktiskt dig. I know. Jag vet hur du kollar på mig. Fan också, jag försöker göra det snyggt. Det skulle dock visa sig att saker skulle komma emellan. Skål. Skål. Först var det Christian. Just nu så känns det verkligen som en tia. Det känns väldigt, väldigt rätt. Sen var det Mattias. Jag sätter den här. Nej, så sjuk! Oh my god! Okej, det var fan flippad. Jävlar! Det är kul att träffa en ny kille och han ser bra ut. Och sen var det ju fisket förstås. Sandra hatar att jag fiskar för hon tror att jag dödar fisken. Va? Jag dödar inga fiskar liksom. Det är ju en sport liksom. Men Johan gav sig inte. Jag har slutat helt nu Sandra, bara så du vet. Så det är kul. Så att du är. Jag är ju allt för dig. Om det är så illa verkligen att jag fiskar så jag får hitta en ny jobb bara. Och plötsligt började det se ljust ut. Så min fråga egentligen, ser vi er en chans eller? Hade du velat? Det tycker jag. Ja, fan vad nice. Ja, det började till och med se riktigt bra ut. Den människan jag kissar här inne, det ska vara samma passning som jag går ut här för mig. Mm. Så för mig är den kissen blir mig. Jag ska göra allt jag bara kan för att få den här kissen. Men sen kom Jakob. Jag tycker du är jättesnygg och jag tycker du verkar en jättehärlig personlighet och bra energi. Well, thank you. Han har snygga vader, snygga händer, brandman. And he kind of likes me, so yay! Vad ska jag göra? Jag har fan gjort allt jag kan. Jag får ju fan försökt. Och när man trodde att Johan och Sandra spelade på sista vässen, så... Jag tycker om det, va? Gör det nu? Mm. Jag tycker om det också. Men sen så var det... Det har varit oklart, och det har varit oklart, och ännu mer oklart. Och sen så bara, what the fuck? Fan ska man säga. Jag är fan i chock, tror jag. Jag fattar ingenting, men jävligt nice. Och från oklart så har Johan och Sandra gått från klarhet till klarhet. Känner du en prins? Mm. Ja, förutom att de gjorde slut en gång till. Det blir alltid så här varenda gång jag försöker snacka med dig. Nej, jag tänker inte ta det skiten. Men då backar vi bara. Jag är tillbaka till det var innan. Mm. Men som tur var, uppbrottet varade bara ett dygn. Mm. Let's go, hubby, boyfriend, to be husband. Ja, det börjar vankas kärlek, banne mig. Nu kommer alla få höra att jag älskar dig. Eller vankas och vankas. Mm. Det här är kärlek. Det är som Sia. Ja, typ.